Hejsan, Urban Bengtsson heter jag. Jag jobbar som distriktsläkare i Kisa. När det gäller SORK kan man fundera på om man kan använda det i yrket som distriktsläkare. Det går ju dels i situationer med patienter och samtidigt finns det en hel mängd andra situationer som man hamnar i som distriktsläkare där det är nyttigt är användbart att SORKa. En situation som jag kan ta som exempel är när jag själv i våras fick uppdraget, erbjudandet, att vara med och spela in den här filmen och vara med och undervisa i SORK på läkarutbildningen. Så min situation är att jag på vårdcentralen har ganska mycket att göra och nästan inte hinner med. Och så får jag ett erbjudande om att vara med på läkarutbildningen. Och det som då händer hos mig är att det väcks en massa känslor och tankar. En tanke som dök upp var att nej, det kommer jag inte hinna. En annan är att oj, det blir svårt, det kommer jag inte klara av. Så det var en hel rad automatiska negativa tankar. Och istället för att uppleva att det här enbart är positivt att få ett erbjudande så går det igång en massa obehagstankar som hjärnan bjuder på. Och den situationen och erbjud och min reaktion är någonting jag inte själv kan bestämma över. Och då blir utmaningen att välja hur ska jag hantera detta. Och reaktionen, mitt agerande kan då bli ett flykt kampbeteende eller ett kontaktbeteende. Och ett alternativ är naturligtvis att omedelbart tacka nej, att nej, det har jag inte möjlighet till. Och då på, som konsekvens skulle det beteendet få en kortsiktig lättnad. Det skulle ju kännas skönt att slippa detta. Och samtidigt så skulle jag inte lära mig någonting och inför framtiden vara känsligare i liknande situationer. Ett annat alternativ är ju att brottas med frågan, att inte ta ställning, tänka, älta, komma i kamp. Och även den kampen skulle leda till tillfällig lättnad, men på lång sikt ökat obehag. För att veta hur jag faktiskt vill agera, då behöver jag använda kontaktbeteenden. Ett, stanna upp och känna efter. Vad är det faktiskt som händer med mig? Oj, nu reagerar jag. Och titta långsiktigt. Vad är det jag skulle vilja åstadkomma? Vill jag vara med och bidra till utbildning för läkarstudenter avseende detta så att de kan detta? Ja, det vill jag faktiskt. Det är viktigt för mig. Och då är alternativet att tacka ja. Och det valde jag att göra. Och samtidigt så i den situationen när jag väl har tackat ja så kan jag ju välja att göra det hela väldigt fort och väldigt snabbt och fixa till det så jag blir av med det. Vilket i sin tur riskerar att bli ett undvikande beteende. Det vill säga att jag överarbetar, jag gör det så fort. Funktionen blir att jag vill bli av med obehaget. I mitt fall valde jag att göra så att vänta, lägga upp en plan för när jag ska göra det på lagom nivå och så får vi se hur det går. Den här situationen med erbjudanden om att göra nya saker, viktiga saker, är viktigt att man kan känna igen och själv kan ta ställning till om man tycker att det är viktigt och vill bidra. Tack för mig. Thank you.